Ja, jag tänkte att du skulle reflektera själv över vad du gör nu. Vad ska du göra nu? Jag ger växeln, ja. Jag är helt klar. Jag tänkte att du skulle fundera lite nu då. Kommer du inte runt idag? Sväng där, fortsätt sådär. Du ser de här kartongerna som ligger där. Sväng in där och så kör du över gräsmattan och så tar du ett varv till. Titta hitåt, där ja, så. Där nu. Och så kör du bara rätt över gräset här. Och så fortsätter du ett varv till. Perfekt, nej det är ingenting här. Det är bara att köra. Sonja. Jajamän. Så ett varv till. Det går ju bara bättre och bättre. De där funkar ju, uppväxlingarna funkar. Så tar du blicken mot mig här nu. Så ja. Där. Sånt. Nej då. Så fort nu rakt fram bara. Så provar du fotbromsen här nu. Utan att växla ner. Ja, prova fotbromsen nu. Trampa på fotbromsen då. Ja, det där funkar. Ja då. Ja, nej då. Stanna där nu. Jag ska gå och rigga lite. Men... titta på mig. Så ja, hitåt ska du. Titta på mig hela tiden. Sonja. Nej, det ska du inte göra. Du ska titta på mig. Det är ju hitåt du ska. Ja, nu så. Du åker upp dit och vänder. Så. Och här är ju vägrenen då. Nu kommer du ju runt. Nu är det en bred väg här. Så du ska åt mitt hitta jag står ska du nu. Nej. Ja, men det ska vi nog lösa sen. Du kan ju stanna här då vid mig då. Så, och så svänger du. Sväng, sväng. Upp med fötterna. De behöver inte ta ner det. Så, perfekt. Nej, det är ingen fara att du kör på med.
Nej, vad... Ja, vad gjorde du nu? Du fjompade ut kopplingen. Ja, tufft, det var höger var. Kanon. Då ja, håll den där farten. Och så svänger du mer bara. Titta på mig åt mitt håll nu. Här, så ja, precis. Hit ska du. Nu går ju hur bra som helst det där. Det var ju inga konstigheter. Viker Märta guld. Nu vill jag ha kaffe. Ja, det gick ju bra. Jävla bra växling. Herregud. Det ser jättebra ut. Inga problem. Åh, fy fan! Ja. Det går ju bara att dra det där. Hur lätt som helst. Så blicken på mig nu. Där ja. Ja, jag kan ta bort den ja då. Precis, där har du blicken. Exakt. Du ser ju, du använder ju inte ens halva planen. Ja, det får du inte göra. Det blir dyrt att laga växellådan. Ja, men det är rätt blick nu. Att du tittar dit du ska. Men går det bättre nu? Ja. Ja, åk dit borta. Och så använd fotbromsen en gång.